stå still efter den här. Eller, nu inte rökt. Det är bra. Jag kom. Nu måste jag äta. Ja. Fan, laggar jag eller? Nej, alla laggar. Jag blev utkastad nu eller? Jag healar lite på morfar. Det här känns ju stabilt. Krascha servern här. Kul. Det här är ju jävligt kul. Ja. Ja. Hopp. Jag reloadar och ser vad som händer. Lär ut hjälpa. Fan vad tråkigt. Det hjälpte ju inte. Hur fan kan det bli så här? Ja du. Det är helt... Ska man logga en annan... Jag loggar ut, se vad som händer. Går inte att logga ut. Ja, det här var ju jävla kul. Nej. Ja. Ja. Hopp. Hopp, hopp, hopp. Två. Ja, de har det. Ja, det verkar inte komma tillbaka, eller? Fan, Robin, nu är på väg att pulla ännu mer där. På vänstersidan. Jävel. Ja, för mig står jag... Du står precis bakom roboten för mig. Asså? Ja. Det var när vi frös.
Ja. Ja, det här var ju skit. Nu händer det något. Nu blev vi utkast. Nu kan vi logga in igen. Jag tror hela servern har klart. 3-4 minuter. Nej. Får jag börja om då? Ja. Fan. 10. Vad du innan? 11. Oj. Please. Yes, not. Ja, han drog ju med Keen. Ja, det blir kul att han vill. Ett key bara för Blizzard. Ja, det är så jävligt.